Tjena grabbar, jag är på banan. Tänkte ge en liten inför helgen en liten väderleksrapport. Eller ja, vädret skiter vi, det får ju bli som det blir va, men konditionen på banan då, i alla fall. Jag står på hål 1. Det är ju då en där från 500 meter och vi slår ut härifrån va, och så några kommer hamna här i, några kommer gå den här vägen ut här. Out och tänka på va, det är jävla tråkigt. Och så är green där. Tre puttar brukar jag ligga på. Tråkigt, men så är det. Och sen, fan förresten, jag tänkte att jag skulle visa er hålet lite med min nya leksak. Den ligger här. Så den ska packas upp nu. Och så får ni se det från ovan istället, om allt går vägen.